Okay. Fun fact, visa vart den gick. Till Sebbes tangentbord senaste location. Vad har hänt med Sebbe? Guys, they make sense. Att höra honom säga något. Det är en fantastisk fel på honom. Nej, men nej. Kan man avrätta honom, snälla? Teleport his ass back here right now! Teleportera hit. Det är slutat. Det är över. Nej! Emil spade. Demon! We have cleansed the spirit! Teleporten tillbaka är så disrespectful. Jag försöker i alla fall avlägsna sig. Frågan är vart hans flashlight tog vägen.